Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag händer det spännande grejer. För det första, gamet är egentligen bara ett vanligt sologame. Körde på en livestream, gick helt okej, så att jag tänkte jag lägger upp det. Men däremot så har jag droppat min egna merch, vilket är fantastiskt roligt. För er som faktiskt är sugna på egen JAWS-merch så hoppas jag att ni kollar in i alla fall i webbshoppen. Den är länkad i beskrivningen, så klicka gärna in där, kika på merchen, alltså kläder, koppar, muggar, kepsar, mössor, allt finns. Så det som händer är att du kommer in på min egna webbshop och där inne klickar du på en av de designerna som du faktiskt tycker om. Och när du har gjort det så kan man välja olika produkter. Det står alltså female, male, kids eller om det står på svenska, barn och så vidare. Så där kan man hitta jättemycket olika roliga grejer. Antingen som julklappar till barnen eller som julklappar till föräldrarna. Varför inte? Så kika gärna in den. Jag är fettaggad. Hoppas ni är taggade. Och glöm inte att skicka bilder till mig ifall det är så att ni köper och när ni har det på er. Tack så mycket. Missa inte detta gamet. Och ha det gott. Hej. I'm scared. Fake Mr. Beast, det är riktiga, det är riktiga, det är fake. Ja, eller hur? Man vet inte riktigt. Nu börjar det bli lite panikigt här nere. Garanterat. Shit. Nu kommer det folk. Fan att det är hål där. Som sagt. Tjena Pim, hur mår du? Han hade double barrel också, han hade kunnat kötta mig där kan jag säga. Shit. Nu åker vi. Och där kommer en. Vad tror denna personen vägen då? Är det den personen som är där uppe nu? Jappe, krya på dig. Tack, Sweet King. Jadå, aj då. Där
Här ska ju HS:et sitta. Jag missade så mycket loot där nere med. Jag vill inte möta han här uppe. Se mig inte, se mig inte, se mig inte, se mig inte, se mig inte. Ah! Dra! Stick med dig! Lama, lama, lama. Fuck. Rest, du kan kalla mig för Jaws bara, om du vill. Bara Jaws. Funkar alldeles utmärkt. Det är ju freaking legend överallt med. Orkar inte. Vad är bilen, Tommy? We hit those. Och jag trodde det var en trap. Jag blev livrädd. Hej Knoden! Hej Theodor, krya på dig! We hit those! Non close. Medkit! I needs it. Jag hör han. En kvar. Hej Kim! Fortfarande live, jajamän. Då har han precis en no-scope. På mig. Låt mig heala nu. Fan. Det är jobbigt, för jag vet inte var han tog vägen. Var tog vägen, regn? Hoppsa, inte utanför. Är han i stormen fortfarande, tror ni? Så ja! Eller en quickscope, ja, det kan ha varit det också. Jävla sniper roan på mig, eller vad? GG! 3 games idag, fan nice.